Hej hej, Carl-Johan Jonsson, eller Kalle Jonsson som jag kallas i landslaget. Jag vill bara önska er lycka till på målvaktsträningen här framöver och tänkte även ge ett litet tips att ha med en handduk ut till träning och match, ni som inte har det. Det fick jag lära mig av min mamma när jag skulle bli målvakt och ha den och torka handskarna när det blir lite blött på planen när man tränar och spelar matcher. Så det är viktigt att ha bra grepp och jag tycker detta hjälper mig i min träning och matcher bland annat. Så hoppas vi ses kanske nästa år på något camp eller någon målvaktsträning framöver. Så kör hårt och vi ses. Ha det bra.